Musse Pigg eller Kalle? Kalle. Kalle. Men nu är det Mickey Mania till Mega CD. Det är mega bra. Ja, det är det. Vi får se det. Åh, oh, fy fan. Skivan i. Spelet är redo att spelas. Hopp. Kängled. Press the start button. Du har... Ja, det började innan jag handtryckte. Mm-hmm. Den tröttnade. Ja. Så är wow! Så man lite vilken häftig segerlogo de hade. Sonic står där och... Och den har ju ändrats beroende på vilken... Eller nej, inte just den segerloggan, men... Jag tänkte mer på introt, segersidintrot. Mm. Den har ju ändrats beroende på vilken firmware det är till. Sony Image Soft och Disney Software presenterar Mickey Mania, The Timeless Adventures of Mickey Mouse. Det är alltså man Traveller's Tales utvecklare. Det är någon som gör Lego-spel den tiden. Mm. Ja, man liksom, är jävligt fint animerat. Ja, det är fruktansvärt fint. Det finns Super Nintendo och PlayStation, något mer? Jag vet faktiskt om det finns fler format. Nej, det är de jag känner till i alla fall. Också känt som... Vad är det? Är det inte The Adventures? The Adventures of Mickey Mouse, ja. Ja. Och sånt. Ja. Det är olika... Det går igen med 6 eller 7 stycken. Det står i manualen vilka filmer det är. Jag tänkte ta en kik. Vi lär ju inte ta oss igenom alla filmerna. Nej. Så... Mickey Mania! Nackdelen med just Sega CD-versionen det är att de behöver ladda från CD:n och det är inte snabbaste laddningsmediet. Price, det de kallar många liv. Och hjälp-info, det var inte det jag skulle ta. Tillbaka. Tack. Startar vi spelet i annan laddningsskärm på PlayStation. Ni gör något annat. Den står med glasögon och inte gör något. Det här är för mig i alla fall. Ja, vi börjar med Steamboat Willie i alla fall. Ja, 1928. Kanske den bästa... Det bästa Musse Pigg har varit med i. Om inte annat, det elakaste Musse Pigg har ja, gjort. Ja, det är en ordentlig djurplågare i den här filmen. Jag vet inte, det porträtteras väl inte så jättebra i det här spelet. Ja, det gör det väl. Titta här bara. Ja, det är så bra. Och här är... Det är så jäkla charmigt med att det är svartvitt och sen är Musse Pigg i färg. Ja, han flyr. Han blir rädd för sig själv. Ja. Är det lite mer sampling än vad är de andra versionerna? Nu blir jag intresserad så här, vad skillnaden är mellan de olika versionerna. Ja, det är fullt möjligt. Måste vi ta här, googla lite. Han är lite så här sladdrig i kontrollen. Man ska inte påstå att det bästa kontrollen i ett plattformsspel någonsin. Det kan man inte göra med. Nej, kontrollen är ju inte världsbäst. Det är så trevligt i övrigt så man kan nästan man förlåter det lite. Och där var första delen klar. Spelet blir ju betydligt svårare senare. Åh ja. Jag har klarat det, men det... Ja, spelet finns ju till vanligt Mega Drive också, givetvis. Ja, vapen man har kastat de här märkliga... Så de formaten är ju Mega Drive, Sega CD, PlayStation och SNES. Ja. Men... Jävla kråka. Första spelet till David Jaff arbetade på. Jaffy vill jag lägga till. En Jaffy? Ja. Nej, visste jag faktiskt inte. Nej, ser det. Brukar vara Silent E. Ja, tyvärr. Ja, det har varit... Men, jag ska hoppa upp där. Jag dog. Okej, Super Nintendo-versionen saknar den gömda nivån Band Concert Level. Och trappsekvensen i The Mad Doctor Level. Likadant, saknar lite specialeffekter samt Plutos
närvaro på vissa ställen och slutsekvens i banorna. Mega CD och PlayStation-versionen förlänger med doktornivån. Och förlänger en annan nivå. Ja, det är inte roligt att hoppa med alla gånger. Jag kan inte påstå. PlayStation-versionen har faktiskt omritad grafik. Så pass, men jag tycker att det ser väldigt lika ut. Och energin ens räknas då på fingrarna uppe. Men det svårighetsgraden är helt broken i PlayStation-versionen, läser jag också. På vilket vis? Den är väldigt, väldigt obalanserad tydligen. Jag kommer inte ihåg vad det var med klockorna. Nej, det var bara en bonus kanske. Nej, men ditt satans jävla papegoja helvete. Svarte Petter. Ring bells står det där. Mm. Men nu har du ju ringt i klockorna. Ja, ja. Jag tog tobak som vapen. Mm, han ska gå dit bort så att du kan... Jag kanske måste ringa mer klockor. Nej, nu så. Han studsade. Jag tänkte hur fan långt han var i banan. Oj, nu blir det lite färg. Sätta fart. Snygg 3D-effekt. Hoppa vidare, de trillar ner. Jag har ju spelat det här en och annan gång innan. Jag tycker det är ett trevligt spel. Ja, jag med. Jag spelade mycket. Jag vet inte, det var PlayStation jag spelade på, tror jag. Mest. Du ska hoppa på fjärden och sen hoppa på kugghjulen. Ja, eller skjuta på kugghjulen. Ja, eller kasta. En väldigt märklig boss. Ja, känns mer som bara en utmaning än en boss. Det här att man måste vänta på att de kastar ner de där hoppesakerna, fjädrarna. Hoppesagerna. Det verkar som de kugghjulen där uppe tål mindre i alla fall. Ja, det är ju bra. Så jäkla drygt att vänta på det. Så ja. Ja, tar du över till nästa. Ja, okej. Okay. Fixar vi alldeles utmärkt. Mickey has stopped the cranes and rescued Steamboat Willie. Hurra! Hurra! Se den filmen om vi kan. Riktigt underhållande. Jag står och läser skriptet där. Jaha, du. Det står ju skript på. Fint animerat det här. Gräsliga fladdermöss i alla fall. Dö direkt. Just det, man kan kasta, det glömde jag bort. Ja. Men det är riktigt fula fladdermöss. Tycker du? Vet, nej, egentligen inte. Du reviderar din åsikt omgående. Det ser ut som att jag gjorde det som en träfigur när de dog. Det där är typisk Disney-animation också. Ja. Oh, nu tål jag ju knappt mer här. Benbitarna. Ja, man får vara lite försiktig med dem. Jag skulle säga att man är i en knivig situation. Som där. Och där. Benhårt gameplay. Det
Det är ju inte, egentligen är spelet inte speciellt så här märkvärdigt. Nej, det är inte på något sätt någon rolig bandesign eller sånt. Det är bara fint och... Det är bra gjort, va? Väldigt medelmåttigt annars så sett. Om man ska jämföra det med andra plattformsspel som är välanimerade som Tintin i Tibet, så går det här ju att spela. Det har någon form av gameplay som är ett spel liksom. Jag känner fortfarande lite bitterhet över Tintin i Tibet. Ja, jag förstår det. Det var ju lite av, känns som ett litet misstag att välja att jag ville veta någonstans, men sen efteråt så kanske det var bäst att inte hade veta. Hur tar man det så långt som är ovanför där? Man kan inte klättra upp mer på repet. Jag vet, men jag har ett fullt skärm att undvika de andra sådana här. Du verkar kunna åka igen med kolen om du hänger i snöret. Du gör det inte så mycket att du träffar det. Ja, det är i alla fall lite parallaxstrålning. Man ser de fönstren där bak, men det är fint. Du skulle i princip kunna hoppa av när du är på väg framåt och sen ta tag i ett högre ställe för att komma... Ja, det är möjligt. Nej, nu sticker vi bara förbi där. Ja. Oh, ja, de titta, är... bakgrunden är fint. Fast det är bara ett lager ser ut som. Ja, det är det. Det är fint också, det är bättre än noll. Ja, absolut. Jag skulle nog kunna hoppa upp där ovanpå och gjort en Super Mario. Oj, oj, oj. Nu är det självrullande. Ja. Det är en 3D-effekt på vissa grejer med och sådär. Och det var det nog även i andra versionen. Ja, det tror jag att det är. Det är väl någon form av förenderad grejer bara så att det ser... Nej, alltså det är 3D. Det ser inte ut att vara förenderat, så det... Nej, det är ju någon pseudo 3D skulle jag vilja säga. Det är inte riktigt 3D. Nej. Jo, så bra. Script, lös han lite. Ta de dryga segmenten. Lämna över handkontrollen sen. Åh, titta. Vad mjukt och fint. Men hur hanterades Super Nintendo det här? Det är ju också, det känns... Den har nog använt Mode 7 i de här... Opp! Det har den nog gjort. För det är ju det smartaste sättet för den att göra så här Sebdo 3D. Själva plattformen är ju 3D här. Ja, nu! Med sedan. För det är alldeles för smooth för att det ska vara så här förenderat i olika steg. Kanske inte ändå. För man behöver bara göra en sån plattform i massa steg. Kan det se snyggt ut, men det är... Nej. Hopp! Vi låter det vara osagt. Ja, vi är ju inga tekniska, kompetenta personer. Nej, och vi har inte utvecklat spelet och har inte läst på om hur det här funkar. Och vi kan inte ens göra några särskilt pålösta gissningar heller. Nej. Ja, fladdermöss. Tunnor som bara kommer av från ingenstans. Varför fladdermössen skulle flyga runt den här pelaren vet jag inte riktigt. Men de gör det. Det är så fint animerat. Det är verkligen sådär musse-trallig när han går. Det fanns ju ett spel till Commodore 64 till andra enheter också som hette Nebulus. Där det i stort gick ut på att man skulle gå runt sånt här torn och ta sig uppåt hela tiden. Jag spelade skitmycket när jag var liten. Och just den där sekvensen med tornet, den kändes väldigt starkt. Så ta och youtubea det, Nebulus till Commodore 64, så kommer ni förstå exakt vad jag menar med att väldigt snarlika sekvenser. Kirby's Adventure till NES har också sådana där lurendreja 3D, att det snurrar runt och att det bara är liksom någon skala som snurrar liksom, när man går åt ett håll. Nej. Det var en jättedålig förklaring, så att jag tänker inte ens fortsätta på det. Nej. Var det för att jag träffade armen istället för huvudet? Ja, det verkar så. Var det game over då? Ja, det är synd. Sen är det här lite CD med, då ska det bladda. Och ja. Det är lite, det är kanske inte det bästa, men... Vi fortsätter givetvis. Mm. Men jag tänker på vad bra det har varit för att kunna ha Muss istället. Eller Kalle. Fast det blir fel att springa omkring i Musse-videos.
Ja, jag vet inte om Kalle har bara med så många roliga. Ja, kanske. The mad doctor. Är det från början? Ja, det är det. Ja, ja. Ja, vi försöker igen helt enkelt. Jag har inte villig att avsluta videon ännu. Du vill inte ge upp på andra banan. Nej. Det är checkpoints, va? Jag får med. Ja, men vänta, varför är det checkpoint? 2 meter under banan. Påminn mig, nu ska jag inte gå in i röret. Jag ska prova att... ja. Jag provar att hoppa över där istället, se ifall det finns någonting. Aj, blir jag träffad ändå. Skit också. 3-4 kvar. Av hans 4. Mm. Vad får man energi av? Eller får man det? Ja, stjärnor får den energi av. Ja, ah, okej, okay, det är stjärnor. Och... ta lite mer kaffe. Ja, vi brukar ju snacka gott om Disney-spel här och det här motbevisar ju inte oss alls. Nej, alltså det... även om de kanske inte alltid är så jävla märkvärdiga spel så brukar de ändå vara väldigt... välgjorda. Titta, NES-spelen, Master System-spelen är ännu finare och SNES-spelen är också väldigt här grafiskt imponerande och... ja. Det här med. Det är kompetenta spel. Det var ju när Disney när det blev 3D av Disney-spel av Disney-grejer och de är inte lika bra. Ja, men samtidigt så har de till exempel Hercules. Är ju jag faktiskt väldigt kul. Det är någon form av hidden gem, men sen är det väl ganska ensamt. Där uppe ser jag något. Någon stjärna. Ja, det behövdes. Mm. Vilka stjärna. Det är liksom en förgrund med massa sådana här prover. Ja, grejer. Så det är faktiskt 2 lager. Av parallaxskådning. Ah! Kom tillbaka till fladdermus. Nu ska vi... nej! Det fanns ingenting där. Åh, oh, besvikelsen! Åh, oh, gött! Det är något hemligt där uppe. Tyvärr. Det är skitkul med spel som lägger sådana hemligheter överallt. Ja, oh. Men det gjorde inte. Det fanns ett extra liv där bland sågbladen, ser ut som. Ja, jag har inte tid att titta på någonting annat här. Mellan sådana, det var jättekonstigt. Det var sådana mussöron. Ja, men man får ju offra sig då, tänker jag. Jag tar en smäll. För... ja. Ah! För sent. Var var den här nu någonstans? Jag menar de 3 första här. Där uppe, ja. Verkligen elakt ställe att sätta... nu måste jag ta det där uppe alltså. Där. Ja, men hoppar ju över bladen. Ja, men han hoppar på någonting annat där. Undrar om extra livet kvar. För kolla, den träffar någonting där så jag automatiskt studsar vidare. Det hoppar på bladet eller någonting. Måste du hoppa senare? Ja, jag tror det. Så. Mikael Musen. Jag satt en... det är inga problem när man väl bara vet att man kan stå kvar väldigt länge när man behöver hoppa vidare. Ja. Det här roliga partiet igen. Ja, det var ju inte så kul partiet i sig, men... rent tekniskt. Så var det fint och trevligt. Som sagt, jag tänker bort på Nebulus till Commodore 64 när jag ser det här så. Nej, jag kommer inte. Åh, nu tål jag inte mer träffa heller. Jag bara tummen upp. Eller åt sidan. Åh, där. Ja, nu tål jag en till träff. Gött. Måste ta den. Ja, jag måste ta den. Jag måste ta den. Så. Man vet aldrig när man får ont om de här jävla kastsakerna. Nej. Vad det nu är. Sådana här typ kulor. En kulpåse. En väldigt fin påse.
Han var en förvarnare när jag kom till honom. Pass, han ögon i nacken nu så. Du kan tunnorna komma rullandes när, när vägen har... Jag vet inte heller. Det tänkte de inte på. Det tänkte de inte på. Det skete mig. De brydde sig nog inte. Nej. Nu ska vi se här. Nu är vi tillbaka igen. Man kan inte stå på den, nej. Nu är det här med att det är ju massa skit här borta som man behöver ha sönder innan. Man har ingen tidsbegränsning i alla fall. Nej, så det är ju gött. Fick jag inte två träffar på det? Nu blir jag arg. Jävla fladdermus. Ja, allting träffar jag lite. Nej. Huvudet suttit upp. Vad är klockan? Jag klockade bara. Det lär ju vara checkpoints. Han börjar minnas såna här ta slut. Bra att jag fick lite nya. Där vill jag också att det ska vara någon hemlighet. Hade jag fått bestämma. Mm. Alltså, så ska man hoppa på huvudet där på det skelettet och sen ja. Upp dit. Ja, det är ett utmanande spel. Det är väldigt... Lära sig kontrollen. Oj, vad fint. Och... Oh. Det är skabelt. Ja. Jaha, det är bättre att kasta på honom. Det är bättre att kasta på honom, ja. Har man någon sorts chans i varje fall att bestämma situationen. Nej. Så kommer han där, ja. Spinna av sig huvudet. Om man har lyckats börja leva igen efter man har dött så är det väl dumt då. Sabba sig själv igen. Ja. Det är för konsten, min vän. För konsten. Ja, kanske bara är självmord. Vill inte längre. Inte kul att vara skratt. Ska du ut här? Hur stor var dörren? Kaffe till kanske? Nej, vän. Jag har barnat mycket längre än Steamboat Willibarn. Ja. Första barnen är ju en barnlek i jämförelse. Har du sett att blanda? Ja, just det. Det är här med blanda färgerna. Ja. Jag vill bara att den där fladdermusen ska börja. Så man kan... Ha ihjäl alla sådana och sen bara gå fritt här. Så återuppstår de givetvis. Det är jobbigt med bara tre kastgrejer. Ja, jag får skit. Fast jag tror man kan ju hoppa på dem också, va? Ja, det kan man ju säkert i för sig. Jag antar att det är en av varje jag ska ha i här, annars ja, så. Ja, det tror jag. Det är mest rimliga, logiska. Ja, det är mest att man ska spellogik. Aj, så trilla mellan och bli träffad. Mm, ja, det är lite dåliga hitboxar. Det är väl också. Ja, de har inte riktigt koll själv. Men det är liksom, själva gubben är väldigt så fladdrig i rörelse. Så det är kanske svårt att riktigt sätta någon vettig... Men om jag gör som så här, att jag gör tvärtom. Först tar mig hit bort, eftersom jag har mest stenar nu. Men du ska bort och trycka på en knapp sen med. Längst bort. Ja, där kommer jag givetvis inte undan. Ja, just det, just det. Sätter för att, ja. Men den kan jag hoppa upp till, va? För jag kan ju stå på den. Det är ju fullt möjligt. Borde jag inte bara kunna... Nej, nästan. Nästan! Ja, en, två pixlar ifrån skulle jag vilja... ...estimera. Pixelmästaren har talat. Ja, och dit upp kan jag hoppa. Fräsigt.
Vi måste börja titta på klockan. Spränger bort skiten. Går på den direkt efteråt. Inga problem med värmen. Nej, det är hopp. De där skorna, vet du. Vilken fin knuffar då. Anka plus Pluto. Delat med såg. Nu börjar. Flaskor. Aj, fasen. Aj, fastnar hon då. Aj. Jag kommer ju kasta åt mig alldeles strax här. Jag tar verkligen det säkra för det osäkra i alla fall. Det ser då random hur han bara... Jag har ingen lust att... Men spräng dig då, din jävla... Aj. Såja. Men vad var skylten till för då? Pluto var där, nu har du räddat Pluto. Åh, titta vad glad han blir. Det lät som den samplingen var inspelad i din bok. Ja. Ja, just det. Det här är ju inte med i snedsvarsen bland annat. Mm. En berömda jagad av älgbanan nu, tros. Det kan vara vad den nu heter. Står det i början, eller står i början av banan. Mm. Han säger det med. Muse. Fantastisk liten film där. Vilka animationer. Moose Hunters 1937 alltså. Det var ett tag sedan. Det var inte igår. Så det kommer vara en sån här bana, massa skit trillar ner mot den här. Kanske inte den bästa och roligaste bandesignen, men... Oh! Ja, just det, han markerar älgen. Som sagt, allting är väldigt fint och välanimerat som det, satan. Det är så fint. Alltså, de använder färgerna så jäkla fint. De gör ju inte så mycket skala, utan de vet ju hur man gör fint tecknad grafik. De har ju hela tiden väldigt simpla skuggningar. Klara, fina skuggningar. Ja, det är tre färger på alla enskilda som ska vara en färg. Nej, man måste hoppa över den. Ja. Det är tungt. Tänk om man var i skogen gick och det bara följde jävla grenar hela tiden. Han gör sitt plutohopp i det. Checkpoint är... i alla fall. Det sista, jag trodde med alla fingrarna var nere, men det är alltså en till. Som jag trycker på hoppknappen, för det är inte många pixlar man har till goden om man ska hoppa över älgen. Ja, du såg också. Men det är Musse som, ja just det, det är Musse som går runt i filmen. Well, has also found a moose. Och nu kommer... Det var nog den här de snackade mest om när spelet började hypas. Ja. Det här var ju... Det här var höjdpunkten, enligt många. Tekniska... Det här är ju lite som den där rullen man sprang runt innan fast den ligger ner. Ja. Och sen är det bara sprites som susar med.
Ja, visst är det så. Ja. Det är inga lustigheter där inte. Oj. Kommer han i... Närmare, det har han ju. Så här jobbigt med saker kommer framifrån så där man... Det är svårt att avgöra var man är någonstans i förhållande till saken. Och sen är han ju lite seg där också. Jag vet inte vad de ger egentligen. Jag tippar att jag skulle hoppa över vattnet. Jag sakta jag också ner, det var inte bra. Kom han närmare mig. Va? Jag vet. Han kommer för nära och Musse Pig bara... Kan inte springa längre! Kan inte springa! Game over, man. Game over. Ja. Ja, det är väl en hyfsad tidpunkt att avsluta spelet. Och visat upp bland den mest tekniska imponerande banan i spelet. Ja, alltså det är inget perfekt spel, men det är så fint och charmigt så man kan fan inte tycka illa om det. Man förlåter för väldigt mycket. Ja, hitboxar och konstigt gameplay och... Oj, liten demo, liten attract mode här. Han är på väg upp för den här. Elden ser ut som en sån här Visualizer Winamp från 1998. Ja. Ja, det här var mycket mer. Vi tackar för oss.